Hej, hej! Nu tänkte jag beskriva lite grann om min nya serie som jag har tänkt starta på min kanal. Jag har pratat om den tidigare och i den här videon så tänkte jag bara beskriva lite grann vad jag tänker och upplägget, alltså hur allting ser ut med det. Och den här serien vänder sig till dig som är intresserad av att börja pyssla, kanske är lite nyfiken, har en del frågor eller känner att du inte riktigt vet vart du ska börja, vad du ska köpa för grejer och lite sådana saker. Behöver man ett helt pysselrum fullt med skräpprylar från golv till tak för att börja? Och svaret är naturligtvis nej. Det behöver man inte. Utan jag kommer att tipsa om, från min synvinkel, vad jag tycker är viktigt att ha från början som nybörjare för att man ska kunna tycka att det är roligt och kunna fortsätta så bra det bara går. Den här serien har jag tänkt ska heta något i stil med "Är du intresserad av att börja pyssla? Nybörjarserie." Och jag tänkte dela upp i olika kategorier, så till exempel i en video så kan jag gå igenom vad det finns för olika stämplar. Det finns ju allt från vanliga trästämplar, clear stamps, gummistämplar, stämplar som man skriver ut, så kallade digitala stämplar och så vidare. Så en sån video kan innehålla bara information om det. Och till exempel en annan video kan vara om stämpeldynor, vad man kan använda dem till och vad det finns för olika stämpeldynor, till exempel distressor. Vad är det för skillnad på vanlig distress zinc och distress oxide och så vidare? Om man behöver en stämpelpress från början eller om man klarar sig med att stämpla med akrylblock till exempel. Och allt från dekorationer till uppbyggnad av ett kort, olika papper som finns och kardstock och vad jag rekommenderar för lim och tejp och så vidare. Jag kommer också att gå igenom om embossing. Embossing via till exempel en Gemini-maskin eller en Big Shot, men också embossing med embossingpulver. För redan nu har det trillat in en sån fråga om embossing. Embossing for dummies var det någon som skrev. Så att det kommer vi gå igenom också. Så några typer av videos kan vara till exempel olika stämplar. Och en kan vara stämpeldynor. Och en kan vara verktyg. En kan vara till exempel stämpeldynor och stämpelpress. Och akrylblock. Och en kan vara dekorationer, hur man gör egna blommor till exempel, som jag tycker är jätteroligt att göra. Hur jag gör mina. Som jag sa, olika papper. Och vad använder man för att bygga upp ett kort? Och då tänker jag att man börjar från scratch. Så att man inte tänker att det finns massa erfarenhet, utan att man börjar från scratch och tänker från ruta ett helt enkelt. Och jag tänker mig till exempel att en video kommer att vara tips på de 10 bästa sakerna som jag tycker att man behöver som nybörjare. Vad som man kan införskaffa om man nu vill lägga lite pengar på att börja pyssla. Och en annan kan vara till exempel mina 10 bästa pysselsaker i mitt pysselrum. Vad jag tycker är roligt att använda och lite sånt. Och då skulle jag vilja be er om hjälp, som jag har sagt tidigare. Jag skulle vilja be om hjälp att få lite frågor för att få det mer levande. Och då har jag en liten utmaning till er. I nästa video så kommer jag att visa vad det är för någonting som jag köpte i min första giveaway. Visa upp vad det är ni kan vinna. Vill man vara med i den giveawayen så behöver man prenumerera på min kanal. Och så behöver man följa mig på min Instagram, solrosdesign. Och sedan så behöver man ställa en fråga i kommentarsfältet. Enklare än så blir det inte. Och det är för att det ska vara levande, för att man kan tänka vilken fråga skulle jag vilja ha svar på. Eller om man har pysslat länge så kan man tänka vilken fråga är bra som en nybörjarfråga. Och sedan, bortsett från de här frågorna som jag får in, så kommer jag också att ställa egna frågor för att få det här levande och kunna liksom köra vidare med det här konceptet. Och redan i min förra video så bad jag om hjälp med frågor. Jag berättade om att jag tänkte göra så här, att jag behöver frågor för att starta den här nybörjarserien. Och redan nu har det trillat in frågor och det är jag jättetacksam för. Och jag är jättetacksam för alla nya prenumeranter jag har fått och för att ni vill följa mig och för att ni vill ställa frågor och få svar själva eller hjälpa andra, och det är jätteroligt. Så nu hoppas jag att du är lika taggad som jag och att du vill följa med på det här tåget och att vi tillsammans kan få det mer levande med frågor och att vi kan ha det här som en löpande serie helt enkelt. Det är det som är min förhoppning. Och redan i början på 2020, då kommer första riktiga nybörjarserien. För det här är mer en genomgång så att man ska veta upplägget, vad det är som jag tänker att det ska handla om. Och mer än det, så bortsett från den här serien, så kommer jag att försöka lägga så mycket energi jag kan på min YouTube-kanal. Jag kommer att fortsätta och pyssla och visa upp vad jag gör.
Jag kommer att komma med olika organiseringsidéer eftersom jag älskar att organisera och fixa till. Jag gör alltid om i stort sett. Jag kommer att visa upp delar av mitt skräprum om det är något detaljerat man vill se. Och jag kommer också att göra mixmedia alster eftersom jag tycker det är jätteroligt. Jag kommer också att fortsätta med mina hauls. Och hauls, det menar att man visar vad man har köpt eller vad man till exempel har fått. Det kommer jag fortsätta med för det tycker jag är jätteroligt. Och jag är också med i designteamet för Instila. Så att det kommer att komma videos från Instila också av det jag gör hos Instila helt enkelt. Så att tack så hemskt mycket för att du tittar på min kanal och för att du stöttar mig och prenumererar. Jag önskar dig en fortsatt fin fortsättning och ett gott nytt år. Ha det bra så länge. Hej då!